Markus samlar på 5 kronor och 10 kronor. Han har lika många av varje sort. Sammanlagt är mynten värda 900 kronor. Hur många mynt har Markus sammanlagt? Och det är den som vi ska titta. Så vi har x är ju antalet mynt av varje sort, ser jag. Därför den har lika många. Då så. Och vi har 5x värde på 5 kronor. Och sen 10x är värde på 10 kronor. Och sammanlagt 10x är 15x har han. Och det skulle värda 900 kronor. Eller 900 bara då. För att kunna lösa. Och då dividerar vi båda led med 15. Med 15. Ja. Jag ska inte göra det igen. Det är jättekonstigt. Det ser jättekonstigt ut. Så jag skriver av den. Så 15x är lika med 900. Och då dividerar vi båda led med 15. Jag vet inte om ni måste använda min räknare, men om ni inte det, så 900 kan vi skriva som 30 multiplicerar med 30, det är ju 900. Och sen 15 kan vi skriva om som 15. Det gör ingenting. Och då har vi 30 dividerat med 15 är ju 2, så har vi 60. Så x är ju 60. Det betyder att det finns 60 stycken här. Alltså 5 multiplicerat med 60 är ju 300. Och sen 10 kronor som är 60 stycken också är ju 600. Och tillsammans är ju 900 kronor. Så x är lika med 60 stycken vardera. Så svar här nu. Att, vem är det? Markus har 120 stycken mynt sammanlagt. Så,